Bingolotto presenteras av Löfbergs Lila och Royal Caribbean Cruise Line. Mycket, mycket välkomna till Bingolotto då. Jag hoppas att ni har era brickor där hemma. Det var ju hård konkurrens idag om spelpengarna. V75 omsatt, vad var det? 145 miljoner. Men vi har sålt 2 860 000 brickor. Alltså närmare 86 miljoner i omsättning i Bingolotto. Lycka till med era brickor nu. Vad var det väl tusan om inte just ni skulle vinna som inte har vunnit förut, va? Och ni såg den stora publiken. Hoppas ni är minst lika många där hemma. Och nu ska vi presentera de som vann bilar förra veckan. Där sitter hela gänget. Vi börjar med Albin Eriksson från Nyköping som vann en Opel Astra kombi. Grattis Albin. Där sitter han. Och vi vandrar vidare sedan till Gerd Lövgren härifrån Göteborgstrakten Västra Frölunda som också vann en Opel Astra kombi. Grattis, grattis. Och sen har vi en äkta göteborgska, Kate Magnusson, en Opel Omega kombi. Gratulerar. Och så har vi en uppifrån Stockholm, närmare bestämt Spånga, Ann-Marie Kölare. En Saab 900 vann hon på en lyckotavla. Gratulerar. Och sen har vi då från Hallstavik också uppifrån östkusten, Sune Eriksson, en Opel Astra kombi på färgfemman. På färgfemman. Grattis, grattis. Och så skulle vi ha ett par spelare vid julen idag, men vi har bara en spelare för att på den där dubbeljacken har vi ingen idag. Den lotten var nämligen returlott. Det betyder att hela de där 1,5 miljonerna går vidare till de där två staplarna. Vi får ingen spelare och ska återkomma till det sedan. Men däremot har vi en tjej som står där. Där står hon. 17 år. Therese Olofsson från Kiruna. Hon går barn- och fritidslinjen på gymnasiet och ska jobba med människor så småningom. Hon spelar volleyboll i IFK Kiruna. Vi håller alla tummar vi kan för henne. Hon avslutar programmet sen med att vinna en massa klöverhjulsläge där. Välkommen! Välkomna allihopa! Och nu ska vi gå till dagens husband, för vi kallar dem för det eftersom de är ju i alla fall idag vårt husband. Helen och gänget från Skåne. En korg med blommor ska vi börja dela ut. Den har sakta ljud. Lever vi på minnen från en ljus och lycklig tid, fullt av ljusa möten, romantik och drömmar om vackra kärleksminnen. Det som gick och kom. En korg med blommor, den jag fått av dig. En vacker prydnad som står här framför. Sommaren känns så långt ifrån. Och just här i mörkret tänker jag på dig. Yeah.
var väl bra att dela ut en korg med blommor inledningsvis. Och Helene hade nu Sverigepremiär i tv, spela fiol. Hon har aldrig spelat fiol i tv förut. Det gick väl jättebra. Det var ju fruktansvärt bra. Tack så mycket. Här sitter tre gäster i soffan. De är från Alfta, Brunflo och Harad. Så det är inga vanliga orter. Sture Borgström närmast mig här. Det är Tjuten någonstans här. Vi får försöka fixa till. Sture från Alfta, välkommen. Tack. Var ligger Alfta? Mitt emellan Bollnäs och Edsbyn. Det gör det, ja. I Hälsingland? Ja. Världens finaste ort? Ja. Ja. Vad gör du annars? Ja, kör grävmaskin. Ja. Då blir det mindre att göra på vintern nu, va? Ja, det gör det. Det blir lugnt då. Ja, det blir lugnt. Passar bra med resan. Ja, det är bra. Välkommen och lycka till med lådan. Tack. Och du har väl något telegram här förstås, flera stycken. Loket har haft många gäst, men vår morfar han är bäst. Ta det lugnt, håll huvudet kallt. Ha så trevligt, det var allt. Lycka till Kajsa och Kristin. Oh, tack. Varsågod. Varsågod. Mina barnbarn. Ja, vad härligt. Tack. Och sen har vi Ann-Britt Karlqvist från Brunflo. Välkommen. Freluga. Freluga? I Hälsingland bor jag. Du bor i Freluga i Hälsingland. Ja. Varför står det Brunflo? Har du köpt dottern här? Nej, mamma är därifrån. Ja, det är hon som har vunnit. För mamma nu, ja. Du är istället för mamma. Hon bor i Brunflo. Ja. Du har flyttat hemifrån från mamma. Det är långt ifrån Freluga till Brunflo. Ja, 30 mil. 30 mil. Vad är mamma då? Vadå? Vad är mamma just nu? Hon är i Brunflo hemma. Ja. Är hon sjuk? Ja. Lite dåligt. Du får vinka till mamma där så att hon vågar inte komma hit. Hej, mamma. Hej. Där sitter mamma. Och mamma heter? Ingrid Pettersson. Ingrid Pettersson som Ann-Britt nu ska spela för. Då ska vi se då. Istället för mamma du hamnar som gästen. Festligt det vore om du också fick hästen. Lycka till. Mamma och pappa du. Barbro, Nisse, Märit och Jörn. Varsågod. Tack så mycket. Varsågod. Bra. Frelunga, vad härligt. Hur heter det så? Freluga. Freluga. Mm. Det finns en plats i Sverige som heter Freluga. Hur många människor bor du där? Ja, jag törs säga. Det är inte så många, va? Jo. Är det en mil från dig? Ja. Det är en mil från Alfta. Har ni haft sällskap hit då? Nej. Nej. Ni kände inte varandra innan ni kom hit. Och så från Harads kommer Tiny Sundström. Välkommen. Tack. Var ligger Harads? 5 mil ovanför Boden. 5 mil ovanför Boden. I Norrbotten. Ja. Ja. Så du har haft en lite längre resa än vad de har haft. Ja. Det känns bra? Ja, det jättebra. Känns bara bra. Mm. Har du haft någon tur i Bingolotto förut? Nej. Inte något. Nej, någon hundring då. Tajmi Sundström, nu har du din chans att välja och vraka smycken med guldglans och resan fram och tillbaka. Lycka till barn och barnbarn. Varsågod. Tack. Välkomna alla tre. Välkomna alla där hemma också. Och nu förstår ni, ska vi gå fram. Där står ett gäng där. Men ni kommer ihåg att vi hade någon utdelning förra veckan om hemliga vinsten. 5 stycken som skulle komma hit och spela på den hemliga vinsten. Och här står de nu. Johan Persson ifrån Lomma har vi där. Sen har vi Ingrid Hoffman ifrån Västerhaninge där. Ann-Kristin Humbla Eskilstuna. Erik Olof Jönsson Offerdal. Och Inger Örn ifrån Mölnlycke. Där har vi de 5. Och den hemliga vinsten, den ska vi inte avslöja, men den står bakom ett draperi här. Ett kolsvart draperi. Är det någon som tar in det där kolsvarta draperiet så vi får se det? Där har det. Kolsvart är det i alla fall. Det var fint. Nu är det så att vi har en stapel här förstår ni med 5 stycken nummer. Och bakom dem finns det nummer mellan 1 och 100. Vi har slumpat fram dem. Och den utav er som kommer att få det högsta numret vinner den hemliga vinsten. Och ni andra går inte lottlösa heller. Och vi tar det i den ordningen som vi drog. Johan Persson Lomma, du får välja nummer mellan 1 och 5. Vad tar du? Jag öppnar. Ja, 2. Nummer 2? Ja. Nummer 2 tar Johan. Är ni med? Här kommer 2an. Du fick nummer 9. Kan det räcka tror du? Mellan 1 och 100 alltså ska det vara den högsta. Då är det Ingrid Hoffman Västerhaninge som väljer. Vad tar du? Nummer 3. Nummer 3. Åttionio du. Det var skillnad det. Ja Johan, i alla fall andra pris. Det blir 4 andra pris och 1 första vinst. Vad väljer nu Ann-Kristin Humbla Eskilstuna? Jag tar nummer 4. Nummer 4. Går i ordning, man får hoppa om man vill. Det var nära du, men det var under 89, så du har också en andra vinst. Du leder fortfarande där. Du ser rätt nöjd ut. Erik Olof Jönsson ifrån Offerdal. 1. Nummer 1. Kan det bli 9 här nu då? Nej, en trea. Du har också andra pris. Och så kommer nästa. Som är den sista, Inger Örn ifrån Mölnlycke. Vad tar vi, Inger? Det är inte mycket att välja på. Har du 5, va? Ja. Ja. Är det 9 nu så vinner du. Annars vinner Ingrid Hoffman som har 89.
52 var det. 52. Och här har vi Inger. Här har vi Inger. Ni står kvar här allihopa. Nu går vi fram till en knapp här, ser du. Och nu trycker du på den knappen så mycket du orkar, så ska det hända. Nu flyger skynket upp och vi ser vad du har vunnit. Nu har vi tryck. Du har vunnit, förstår du. Det är den första i världen som har en sån här bil. En Opel Tigra tvådörrars ananasgul här. Jubileumsbilen, premiär nästa vecka, förstår du. Ingen annan har en sån. Du är den första som har den. Du är den första som har den. Gratulerar. Tack. Gratulerar. Tack. Grattis. Tack, tack. Och ni andra, ni får möjligheter att under en vecka köra den här bilen. Ni får den som lånebil under en vecka och ni får bensin för 1 000 kronor. Kan ni åka där i alla fall? Vad kan det bli, en 1500-1600 mil? Nej, 160. Så jädra mycket kan man inte åka. Men det blir fint, under en vecka får ni den bilen också. Och du har vunnit bilen som sådan. Stora applåder. Tack. Grattis, grattis. Tack. Och nu till alla barn som har väntat. Nu kommer bingobärarebussen. Nu kommer bingobärarebussen. Där är bingobärar på väg med den. Och rätt svar förra veckan var alltså spel. Spel var rätt svar i förra veckans rebus. Och nu ska vi se vilka som vinner bland alla barn som har skickat in mellan 0 och 12 år. Vi börjar då med en resa till Trollparken i Norge, Gudbrandsdalen. Bingobär har tagit fram ett kort här. Och jag kommer nu att läsa upp en som har vunnit det här. Spel står det. Emil 8 år och Erik 5 år, Alexandersson från Munkedal i Bohuslän ska åka till Norge, till Gudbrandsdalen, till Trollrike. Det ska också göra. En annan som gör det är, spel jag, Patrik Nygren, Östdälje i Sundsvall. Han är 9 år, han ska ge sig iväg också med mamma och pappa och eventuella syskon. Och sen har vi då bilen. Bingo, bara vänta och dra tills de ser att du drar riktigt där. Vänta lite, ser du. Amanda Bjurén, Styckjunkaregatan 4C i Göteborg, har vunnit bilen. Nu drar du en som vinner Lego-bilklossar för 1000 kronor. Här kommer den. Lego 1000 kronor. Kristoffer Appelqvist, Långrevsgatan 12 i Västervik, som är 5 år. Och ytterligare en som vinner Lego-klossar 1000 kronor. Där har vi det. Där har vi en. Och det är Britta Sjö, Skarped i Sollefteå, som är 10 år, får legoklossar också. Gratulerar. Gratulerar. Och imorgon ska ni alltså titta på TV. Då ska ni se vilka som vinner bingobära, bingolotta, kepsar och t-shirt. Det är 30 stycken av varje utav er som hade svarat rätt på spel här nu. Så det finns stora möjligheter. Nu ska vi börja en ny tävling. Och ni som skickar in ska alltså vara mellan 0 och 12 år. Och då kan ni gärna skicka sådana här förtryckta som kostar inklusive porto och allting 4,13 per styck. Ni får gärna skicka ett vanligt kort, får ni sätta på frimärke också. Tänk på det. Adressen ser ni i rutan där längst ner också om ni ska skriva den själva. Men de där korten på posten och som finns på våra flesta försäljningsställen runt om i Sverige, de är förtryckta och allting är klart. Vi ska nu börja med ett nytt ord. Det är 4 bokstäver i det här också. Här kommer bingobära med den första bokstaven som ska ingå i ordet. Här kommer han. Och det är alltså G som i Gustav. G som i Gustav som ska vara med. G som i Gustav ska vara med. Och nu ska vi äntligen börja spela. Det har ni väntat på. Nu börjar vi med ettans bingo. Tar vi fram den lila sidan, den vänstra, i våra bingolottobrickor. En rad, 100 kronor. Och vi har 3 stycken lådor och en tavla som väntar. Bara ring när ni får bingo. Här kommer första numret. Vågrätt rad. Bertil 9, nummer 9. Olof 75, 75. Bertil 7, nummer 7. Gustav 59, 59. Ivar 28, 28.
Ivar 20, 2-0. Olof 65, 6-5. Niklas 41, 4-1. Olof 71, 7-1. Telefonnumret alltså 0718 110 07 som vanligt. Ivar 26, 26. Niklas 35, 35. Bertil 10, 1-0. Niklas 31, 3-1. Gustav 58, 5-8. Olof 70, 7-0. Ålänningar här idag också. Bertil 12, 1-2. Gustav 57, 5-7. Gallskriker om bingo här. Ivar 29, 2-9. Gustav 56, 5-6. Niklas 39, 3-9. Bingo! Det var det bingo. 20 rop dröjde innan tillräckligt många har fått en rad här. Du satt med 61 länge, men det blev inget. Alla som har en rad, första sidan tar ni med in i vilken affär som helst och hämtar ut 100 kronor. Det vill säga de som säljer bingolottobrickor. Grattis! Hallå? Hallå, ja. Vem är du? Jag heter Tola Aho och jag ringer från Mölndal. Välkommen! Ja, jag ringer egentligen för min mor som heter Eila Yllilässe som har vunnit. Jaha. Men hon ville inte prata med dig. Det vill hon inte. Det vill hon inte. Nej. Du ringer ifrån Mölndal alldeles utanför Göteborg. Ja, det är riktigt. Ja. Då får du väl välja för morsan här då. Rickard, Ivar, Niklas eller Gustav. Då ska vi se. Vad vill hon ha här? Ivar. Ivar. Det är en hemlig låda. Ja. Och då väljer du någon mellan 1 och 15. Då ska vi se. Vad ska vi ta då? Nummer 8. 8. Där vill hon gärna vara med och lägga sig i. Jajamän, där får inte jag bestämma någonting. Men ringa vill hon inte. Nej, nej. Du är född i Sverige. Nej, jag flyttade hit när jag var 8 år. Ja, du har inte ens en minsta dialekt tycker jag kvar, va? Det är lättare att lära sig när man är liten. När man ja, det är väl så. Annars sitter du gärna kvar där. Första, var kommer ni ifrån från början? Norra Finland, nära Uleåborg. Ja, det är en bit är du. Det är det. Ja, du har bott i närheten av Göteborg hela tiden. Jajamän, i Mölndal så gott som hela tiden. Nu kommer nummer 8 här. Och vad spännande. Kylskåp med delikatesser. Ja, vad roligt. Ja, visst. Ska vi se vad det kan vara. Ja. Det var en liten som började gråta. Ja, det är min tös som skriker så fruktansvärt. Du har vunnit ett välutrustat kylskåp. Det drar knappt någon ström alls. Och det är fyllt med svenska och utländska delikatesser. För 12 000 kronor olika saker. Dessutom ska ni nu åka 3 personer till en vacker slottsmiljö strax söder om Stockholm, närmare bestämt i Häringe. Ni ska åka limousin. Och väl det så ska ni njuta av en lyxig weekend med helpension. Oj, oj, oj. Det blir härligt. Jag kanske får haka på den, man vet ju aldrig. Ja, du får räkna nu många ner. Ni är ju 3, det är du och din tös och mamma i alla fall. Ja, just det. Kanske är några andra gubbar också där. Jag tror pappa vill följa med också. Han vill väl det, ja. Gratulerar. Tack så mycket. Hej då. Hej. Hallå. Hallå. Vem är du? Jörgen Borg. Från? Ludvika. Från Ludvika i Dalarna. Ja. Välkommen, Jörgen. Tack.
Varsågod och välj. R, N eller G? N. Niklas. Ja. En hemlig låda. Vad ska jag då ta? Nummer 6. Nummer 6. Vad gör du annars? Jag jobbar som väktare. Väktare? Ja. Ja. Mest på dagtid eller på kvällstid och nattid? Det är väl dagtid. Ja. Är du överallt eller är det speciella ställen du är på? Nej, det är lite här och var. Ja. Det händer ju saker och ting idag, så väktare är ju viktiga. Ja. Ja. Är du rädd någon gång? Nej, inte direkt. Har du hund med dig? Nej. Nej, du klarar dig själv du? Ja. Men det är klart, på dagtid är det väl bättre kanske? Det är det. Nu kommer sexan. Okej. Okay. Mix för pizza och pajdeg. Ja, det är utmärkt. Det låter ju... Du kan snabbt laga en läcker pizza eller paj och du kan avgjuta den framför tv när du spelar bingolotto naturligtvis. En årsförbrukning av mix för just det här, pizza och pajdeg, har du vunnit. Ja. Ja. Men dessutom får du ju ha en resa också och då naturligtvis till pizzans hemland. Två personer, en vecka i Italien. Yes! Gratulerar! Perfekt! Hej då! Tack så mycket! Hallå? Ja, Larry Sandberg. Är du, vad heter du, sa du? Larry Sandberg. Mary Sandberg. Larry. Larry Sandberg, välkommen. Tack. Var ringer du från? Umeå. Från Umeå i Västerbotten. Bor du mitt i Umeå eller? Ja, så gott som mitt i Umeå. Du bor i storstan alltså? Ja. Ja. Rudolf eller Gustav? Vi tar G. Du tar G. En hemlig låda, Larry. Larry, är det ett vanligt namn där uppe eller? Nej, det är ganska ovanligt. Ja. Vad ska du ha för nummer? Nummer 5. Femman, ja. Vad gör du på dagen annars? Ja, jag kör buss. Du kör buss? Ja. I själva stan eller långväga? Ja, det är runt stan. I runt stan, ja. Linjebuss där? Nej, spebuss. Ja, jo, men jag tänkte... ja, det har du rätt i. Det finns ju firmarna som heter så. Svebuss är sålda nu, va? Ja, vi har blivit skotska. Hur går det? Ja, det får vi väl se. Ja, ni har blivit skotskägda, ja, men det blir nog bra. Kanske får jag långresa där över på andra sidan, vad vet man. Nu kommer femman. Blandat godis. Är du ensam och spelar, eller? Nej, jag har fru och barn. Fru, hur många barn har du? Två. Ni är fyra stycken då? Ja. Då får ni 10 kilo godis var, 40 kilo godis, du. Man äter 10 kilo godis alltså om året. Så då har du 4 årsförbrukningar godis. Och det är ju salta fiskar och syrliga och söta frukter. Och det där du har sett bilder kanske på dem hur de såg ut. Och för att du ska se salta fiskar och syrliga och söta frukter i natura så får du en resa också. För att hitta det på samtidigt så får du faktiskt åka till Hua Hin som ligger i södra Thailand. Du. Två personer till Thailand och så godis 40 kilo. Det hördes bra. Det hördes bra, va? Du är lika lugn och sansad för det. Gratulerar, Larry. Hej då. Hej. Hallå? Ja, hallå. Vem är du? Peter Björk från Åby. Från Åby? Ja. I Östergötland? Ja. Ja, inte travbanan Åby här inte. Nej. Välkommen Peter. Tack för det. Nu har du lite tur du. Ja, det. Det är bara är kvar. Jag får väl ta den. Då får du ta den, ja. Då har du inget emot. Nej. En lyckotavla. Ja! Tackar för det. Vem var det som skrek? Det var frun. Det var frun, ja. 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 Och då tittar vi på tavlorna idag. Här har vi Kanadajäs i Stora Lövsjö. Tappani Karinen heter konstnären ifrån Nol som inte är så långt från Göteborg. En grävling på kvällspromenad, den gröna. Och här nere har vi rådjursbock i skymningen. Mm. Vad väljer du? Kanadajäs, grävling eller rådjur? Ja. Vilket ut då? Den röda tar vi. Den röda tar vi. Vi tar rådjuret. Ja. Är det du och frugan som är där? Ja, ja. Och min son. Sonen också. Ja. Då får ni underhandla nu om ni ska ta 100 000 eller tavlan. Nej, vi tar nog tavlan. Du tar tavlan? Ja. Ja. Bor du långt ifrån Geo Eriksson eller? Ja, den bit. Fast jag har spelat ihop med min son i fotboll. Har du spelat ihop med Åbys son? Ja. Ja. I hemma i Åby eller var? Ja, just i Åby. Ja. Det är en eldsjäl när det gäller fotboll, Åby, du. Ja, ja. Nu kommer den. Ja. Nu kommer lyckostapen nu. Tackar för det. 25 000 med chans på 300 000 kronor. Ja. Ja, 25. Är det 25 på den? Det kanske det är. Ja. Det är det. Nu går vi fram till lyckostapen. Du känner igen den? Ja.
Det är 13 nummer. Och när du får två lika så är det alltså stopp. Det är två som är 25, det är 350, 300, 200 och 300 000. Vad börjar du? Tre. Nummer tre. Vi börjar lite försiktigt här med 300 000. Nu gäller det att hitta den andra där också som är värd 300. Vad tar du? 12. 12. 0, 0, 0. 0. Nej, det var 50 000 du. Ja. Ja. Femman då? Femman försöker vi med. 0, 0, 0. 0. Ingen femma nu. En nolla du. Nu ska se om det kan bli en trea. Nej, 100 000. Ja. Ja. Och nu? Åtta. Åttan. 0, 0, 0. Det är det på alla. 0. Ingen femma nu. Nej. Nu då? 100 000. Ja. Så mycket jobb för ingenting du. Det var lite ja. Ja, det är bra. Tack så. 100 000 kronor. Gratulerar. Ja, det tackar för. Hej då. Hej, hej. Hej, hej. Nu är det Sture i Alfta som ska välja. Sture i Alfta väljer. Vad tar du Sture? Ja, jag tar nummer 14. 14 ska du ha. Och då tittar du på tvn framför dig så ska vi öppna 14 här om en liten stund. Här har vi 14. Är du beredd? Ja. Nu gäller det. Kläder. Kläder. Ja, det är bra. Lite odramatiskt men väldigt praktiskt naturligtvis. Kläder för 15 000 kronor. Modet till hela familjen och alla åldrar. 100 butiker finns det från Trelleborg i söder till Kiruna i norr. Du får presentkort så det bara går att välja. Tackar. Det passar bra? Ja. Ja. Grattis, grattis. Där sitter han. Han är ju så snyggt klädd men det kan vara skoj byta någon gång. Du kan ha i grävmaskinen där så du kan vara fin där också. Nu ska vi titta på första sidan. Det handlar om lyckonummer 1000 kronor. Nu gäller det 1000 kronor smycken och hösten nalkas med alla vackra färger. Och du kan säkert få hjälp att hitta något vackert som passar just din solbränna. Eller varför inte just din höstgarderob. Nu finns det över 100 butiker att välja mellan. Från norr till söder i vårt avlånga land. 1000 kronor smycken. Grattis. Då gäller det att titta på första sidan. Ni ska ha de fyra sista siffrorna oavsett serie så vinner ni 1000 kronor guld och silver. Här kommer första numret. 5418. Ni kan också sluta på 3943 eller 3134 eller 0651 eller 2275. Har ni någon av de fem fyrsiffriga slutkombinationerna har ni vunnit 1000 kronor guld och silver. Skicka in första sidan till Göteborg bara så får ni tillbaka presentkortet snabbt och lätt. Adressen står på baksidan av första sidan. Jag har hamnat vid guldchansen här. Ni är väl med i guldchansen. Ni skickar in grejerna här. Så ni är med i alla dragningar. Nu ska jag dra en som jag ska ringa upp. Den nya guldchansen. Här måste man alltså vara hemma. Nu. Man måste vara hemma. Annars är man chanslös. Stadius. Jag söker Bon i Stadius. Ja, det är jag. Är det du? Ja. Ni satt där? Ja, jag vann. Gratulerar. Jo, tack du. Det gäller att vara hemma du. Ja, det är tydligt. Ja. Nu hör alla att du är värmlänning. Varifrån kommer du? Karlstad. Från Karlstad, ja. Ja. Det får du. Det är tydligen en buss från Karlstad. De applåderar allihop du. Ja, det är gött. Nu har du chansen här. Det är guldchansen och det är alltså 9 stycken luckor. Det känner du till. Ja, men. Och det står alltså siffror bakom mig här. Det är en 1, 2, 2, 2, 3 och en 4. Och om du får en etta och en trea så är det en gånger tre är tre och så gånger 5000 som hela tiden är grunden för det här va? Och sen finns det två resor som du kan få. Och får du en där det står guldchansen så får du 60 000 kronor, det mesta man kan vinna är. Plus de två resorna. Vad väljer du? Nummer 7. 7. Du börjar med guldchansen. Ja, det var lätt. Det var ju inte klokt. Va? Det var lätt. Det var lätt du. Då ska vi se vad du har vunnit. Du har alltså vunnit 60 000 kronor. 3 gånger 4 är 12 och så gånger 5 000 som var grund. Det är 60 000 det. Dessutom en resa till Wien
12-15 i december. Och där ska du bo på Fyrstjärnigt hotell och besöka julbasar och allt för det. Och dessutom en resa den 7 december till världssopranen Kire Tekanavas julkonsert i Stockholm. Du är VIP-gäst och sitter längst fram och får sjunga med också om du vill. Ja, det är bra där. Gratulerar! 60 000 och två resor. Hej då! Det gäller att vara med i guldchansen också. Det ser ni hur fint det kan vara. Nej då, vi har inte glömt bort någonting. Nu kommer den låten. Helene och gänget med Glöm inte bort. Bara prata bort en stund. Du har plats i ditt liv. Låt det ta lite tid. Du ska se. Mycket glöm inte bort. Vi glömmer inte bort Bingobäras andra bokstav. Nu kommer den här. Kommer Bingobära med andra bokstaven i dagens rebus som består av fyra bokstäver för att bli ett O. Här kommer ett I som är Ivar som ska vara med också. I som är Ivar. Och glöm heller inte bort nu att skicka in bonuschanserna till nästa vecka. För nu är det fjärde omgången. Nu ska ni alltså ha en etta, en tvåa, en trea och en fyra. Lägga dem i ett kuvert och skicka hit det. Och adressen där är bonuschansen. Bingolotto. 40700 Göteborg. Bonuschansen Bingolotto 40700 Göteborg. Och bland alla ni som skickar in så ska vi dra en som vinner jordenruntresa för två personer för 60 000. Fem kläder 10 000. 25 glasögon för 1000 kronor och 100 godis för 100 kronor. Skicka in nu. Ni ska alltså ha en etta, en tvåa, en trea och en fyra. När det gäller den där bonuschansen så finns det någonting som heter storchansen också. Vad heter det inte så? Storchansen. Där har vi nu bestämt att det är många som liksom inte har kommit igång och visst om detta från början. Att där ska man alltså när sista omgången
inför sista omgången skicka in minst 13 stycken. Man behöver inte ha alla 16, för det kan vara sådana som inte har varit på landet och inte kommit igång riktigt. Minst 13 olika veckor så får ni skicka in där. Men det ska jag återkomma till så småningom. Men ni som inte har varit med från början ska inte ge upp. Ni har alltså en chans där. Och det kommer en talong så småningom där ni får plats med adress och allt möjligt. Det står ju bara namn där, va. Men i sista omgången när ni ska skicka in, då ska det stå adressmöjligheter och grejer också. Det är bonuschansen, och kolla bonuschansen vad det finns för erbjudande där. För det är fantastiskt erbjudande om ni läser in de där olika grejerna som är. Det finns i alla fall några som är riktigt, riktigt bra. Det kan jag lova er. Titta noga. Om vi skulle ta och spela igen. Tvåan, va? Nu tar vi tvåan. Den gula brickan. Den gula brickan. En rad 100 kronor. En rad 100 kronor. Första numret kommer nu. Olof 65. 65. Olof 61. 61. Bertil 8, nummer 8. Gustav 47, 47. Gustav 50, 50. Niklas 41, 41. Gustav 58, 58. Gustav 46, 46. Ivar 22, 22. Bertil 9, nummer 9. Gustav 60, 60. Olof 62, 62. Olof 69, 69. Olof 72, 72. Olof 63, 63. Bertil 13, 13. Olof 71, 71. Bertil 2, nummer 2. Nu var jag en 4. Jag ska ha 40. Olof 68, 68. Bertil 5, nummer 5. Ivar 25, 25. Niklas 40, 40. Där vann man 100 kronor, ja. Så ska de tas. Gustav 51, 51.
Där har vi en, ja. Om ni möjligen inte vet hur en rad ska se ut, va, så ska den se ut så. Så ska en rad se ut, och vinner man 100 kronor i B-spelet. Då går vi som har fått 100 kronor in i vilken butik som helst som säljer brickor och hämtar den. 100 kronor. Hallå, hallå. Ja, hallå. Vem är du? Jag heter Jan Gustafsson. Hej Jan. Var ringer du från? Jag ringer från Östervåren, ligger i norra Uppland. Jajamän. Välkommen till oss. Tack. Vi ska se om vi får tag på Östervåla här, Uppland. Ah, jag ser ju inte. Där har vi den. R-I-N eller G? Vi tar Niklas. Niklas. En hemlig låda var det. Och då väljer du? Ja, nummer 11. 11 ska du ha. Har du gjort något särskilt idag? Ja, jag plockar potatis hela dagen. Vad sa du att du har? Plockat potatis. Plockat potatis? Tagit upp potatis? Jajamän. Har du det hemma vid tomten eller? Nej, jag har det svärfar. Ja. De är stora och rejäla nu eller? Ja, då, de är fina. Det blir fina potatis i år, sägs det. Ja. Ja. Då kommer elvan här. Ja, tack. Möbler. Oj då. Jag är på att välta hela stigen. Du har vunnit soffan, fåtöljen och soffbordet som du ser här, du. Ja, det är så. Ja, visst. Du ser, man kan ligga härligt i dem allting. De är faktiskt görgoa. Det är likadana möbler, förstår du, som vi sitter i där borta. Titta nu, Sture, Ambrit och Taimi där borta, du. Ja. Ser väl fina ut? Ja, det ser bra ut. Ja. 40 möbelhus runt om i Sverige och plocka ut i vinst. Drygt 20 000 är det värt. Ja. Gratulerar. Tack så. Hej då. Hej. Hej. Hallå? Hallå. Och du är? Margareta Johansson. Från? Ljungskile. Från Ljungskile i Bohuslän. Ja. Yeah. Välkommen. Tack ska du ha. Ljungskile. R, I eller G? Ja, I. Ivar. Ja. Lyckotavla också, du. Va? Oj, oj, oj. Och du har den blåa och den gröna. Har du varit på fotboll idag? Ja, det är klart jag har varit. Har du det? Ja. Det blev en seger för Ljungskile med 3-2 eller? 3-2 till, ja. 3-2 till hemmalaget? Jajamän. I division 1 södra, för er som inte känner till det. Tror du att de har en chans att gå upp i Allsvenskan? Ja, jag tror jag. Lilla Ljungskile i Allsvenskan, det vore ja. Något det. Ja, rakt ner från femman och upp. Ja. Är du Ljungskiletös från början? Nej, jag är från Skövde. Från Skövde, hur länge har du bott där då? I Ljungskile? Jag har bott här i 38. Oj, oj, oj. Ja, jag är gammal. Då känner du alla spelarna och allting i laget. Ja, då. Ja. Och Lyckornas havsbad. Jajamän. Oj, oj, oj. Ja, nu ska vi välja här. Den blåa eller den gröna? Du har Kanadagäst där, de är i sjön, och så har du grävlingen där, du, som kommer i björkskogen. Ja, den blåa. Den blåa Kanadagästen. Ja. 100 000! Nej. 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 Då kommer den här. Ja. En Opel Vectra 1,8. Oh, vad skoj. Och det är en fyrdörras lightkaki heter färgen. Ja. Och den kostar 179 250 kronor. Oh, och så är du mycket välkommen hit ner nästa lördag och hämta den. Tack ska du ha. Välkommen och grattis. Tack, tack. Hej då. Hej. Hej. Hallå? Ja, hallå. Vem är detta då? Det är Maj Aver. Maj Aver? Ja. Ringer ifrån? Från Mälarhöjden, Hägersten. Mälarhöjden i Stockholm, Sörmland, va? Ja, just det. Jajamän. Och då har du inte mycket att välja på här. Du har en hemlig låda. Ja, vi tar den. Ja, det är väl jättefint. Vad tar, vilket nummer? Vi tar nummer 7. Nummer 7. Vi har haft ett underbart höstväder i Göteborg idag. Hur har ni haft det i Stockholm? Ja, vi har haft lika fint här faktiskt. Det har ni, ja. Ja. Och när man går ut och promenerar och ställer sig vid en husvägg nu, så är det värre än högsommaren, du. Det är varmt. Det är så härligt så du inte tror. Det är värre än juli. Har du varit ute? Ja, jag har varit ute på tomten hela dagen idag. Jaha, så du bor så till, du har ett eget litet hus? Ja. Ja. Har du några potäter att ta upp? Nej, det har vi inte. Det har du inte. Det får vi från Dalarna, från sonen. Jaha. Ja. Ja, det är bra. Nu kommer sjuan. Ja. Stegen. Oj då. Stegen. Och nu får du kolla här, så för att nu är det inte frågan om längre i första steget här att vinna ett kaffe och ett Värmlandsäventyr. Det är lite förändrat här, förstår du. Du har vunnit kaffe, naturligtvis. Titta vad du har vunnit. Det kommer filmen här. Titta här ska du se. Du har vunnit kaffe och ett Kenia-äventyr. Du ska till Afrika istället, du. Ett års kaffe och så till Kenia ska du åka. Åh, herregud. Just det. Dessutom har du chans att vinna tv-video och allt detta via steg 2. Eller resepresentkort steg 2. Steg 3 har du tv-video.
eller mat var med också här. Och högre upp, steg 4, har du mat eller kläder? Jag hann inte riktigt med. Det är så jädra mycket steg här så att jag hann inte riktigt med. Men vi tar det i lugn och ro här. I första läget är det kaffe och resa till Kenya. Sen har du resepresentkort. Sen har du tv-video. Sen har du mat eller kläder. Och sen har du en Saab 900 högst upp. Vi börjar längst ner. Ett års förbrukning kaffe och en resa alltså för två personer till Kenias högland där världens finaste kaffebönor odlas. Det säger så. Då får du kolla det du. Det var inte dåligt. Det var inte dåligt du. Va? Och sen har du då Bertil eller Cesar. Du går vidare vilket du än tar. I ena är det 3000 resepresentkort, i andra är det 10. Vad tar du? Jag tar Bertil. Bertil. 3000 resepresentkort dessutom. Men det betyder inte att du behöver stanna utan du ska vidare till nästa i steg 3. I den ena finns det en tv-video stereo med tv-möbel för 21 000. Och i den andra finns det en tv för 6 000. Får du någon av dem går du vidare. Men får du den tredje så är det en nitvinst. Vad tar du? Jag tar Filip. Filip. Tv-video stereo. Det var högsta vinsten du kunde få det. Och då vandrar du vidare på nästa steg. Och där är det mat för 25 000 i den ena. Kläder för 10 000 i den andra. Och två nitvinster. Vad tar du? Jag tar Gustav. Gustav. Där fick du lugna dig du. Där fick jag. Där fick du en ryggsäck, en t-shirt, en handduk, en miniräknare. Då har du vunnit alltså det. Plus tv-video, stereo, en tv-möbel, resa för 3000, resa till Kenya och ett års kaffe. Åh herregud. Kan det bli bättre? Nej det kan det. Nej. Ska vi titta var bilarna låg också för säkerhets skull här. Det var en nit. Det var en nit. Då ska de ligga någonstans här. Två. Det här. Hoppas de är här nu. Ja. Det var de på kanten, bägge två, så vet vi det till nästa gång. Ja, det är bra. Grattis! Tack så hemskt mycket. Hej då! Hej. Hallå? Hallå? Vem är du? Ingvar Wagenius. Från? Sundsvall. Sundsvall i Medelpad. Ja. Welcome. Tackar, tackar. Då har du en hemlig låda på gång och vilket nummer har du bestämt dig för? Ja, nummer 10. 10 ska du ha? Ja. Då kommer 10 här så. Tackar. Och ni har haft fint höstväder också idag? Ja, ganska bra. Ja, är du svampplockare? Förlåt? Är du svampplockare? Nej, du. Nej. Långt ifrån. Det är du. Du är ingen naturmänniska? Jo, men inte plocka svamp. Nej. Nej, det får man inte äta. Farligt. Ja, det sägs det. Men kantareller är bra, vet du. Ja, visst. Vi tar det. Nu kommer 10. Okej. Vinterdäck. Ja, det passar bra det. Ja. I nedre Norrland. Jo, kommer du vara väl utrustad, ja. Om det blir halt. 4 miljövänliga vinterdäck som istället för dubb har små luftbubblor i gummit som ger dig fästet. Och du får dem kompletta på fälg, ser du. Men dessutom får du ge dig iväg söderöver. Du kan se Monte Carlo-rallyt eller Monaco Grand Prix där. Du har ju med bilar att göra. Du får en resa med två personer till Rivieran, franska Rivieran. Tack så mycket. Gratulerar. Perfekt. Hej då. Tack, tack. Hej då. Hej då. Hej. Och nu är det Ann-Britt. Vi tar väl mammas Jämtland, va? Tycker du inte det? Jo, så det tycker du spelar för henne lite grann här. Mm. Vad tar du för nummer? Nummer 2. Nummer 2 tar Ann-Britt här som är istället för sin mamma. Ingrid i Brunflo uppe i Jämtland. Freliga, heter det så? Freluga. Freluga var det. Det är inte lätt att komma ihåg. Nu kommer den. Mat. Mat du. Ni har vunnit ett kundkort laddat med 10 000 att handla mat för några av de 2 400 butikerna, ja. Hur mycket väger du? Ja, du väger inte så mycket. Vad kan du väga? 53 kilo? Nej, 65. 65? Ja. Jaha. Hur mycket väger mamma? Ja, lika. Lika? Ja, ja, då får ni 65 kilo grillkorv. 65 kilo grillkorv var ni också. Och så kanske du såg lite IFK Göteborg-spelare här på grillpartiet. Så du har vunnit nu en resa för två personer också till Göteborg den 16 oktober för att se fotbollsmatchen mellan Blåvitt och italienska Milan. Tack så mycket. Välkommen ner tillbaka. Tack ska du ha. Lycka till. Och då kollar vi om man kan vinna på första sidan. Det handlar om lyckonummer. Nu är det 1000 kronor mat att vinna och tom på grillen i höst. Men det löser killarna i Blåvitt. Den passningen tackar för Stefan Lindqvist för och sen grillmästaren Ölme Johansson. Och barnen är förstås sugna på korv och såpbubblor. Medan Jesper äter sin grillkorv. Micke Nilsson verkar också han nöjd. Och det är ingen tvekan om att IFK Göteborg har frisk aptit och trevligt tillsammans. Grattis! Just det ja. Då ska vi se vilka 5 fyrsiffriga slutnummer som vinner detta. 1000 kronor mat. Här kommer första.
9986. Andra. 2456. Tredje. 8231. Fjärde. 2342. Och femte. 1089. Har ni någon av de fem fyrsiffriga slutnumren har vunnit 1000 kronor mat? Oavsett serie, skicka in första sidan till Göteborg bara så får ni era vinster. Ju snabbare ni skickar dit, ju bättre är det. Nu ska vi dra i återvinsten. Ni är väl med i återvinsten och guldchansen och allt detta här. Företagsjakten har ni extra möjlighet hela tiden. Vi ska nu dra högvinsterna på återvinsten från förra veckan. Först en som vinner 100 000 kronor. 2,50 kostar det att klistra på det här märket. Och vi har nu kommit på att det faktiskt fäster bättre på baksidan här. Om ni gör det i fortsättningen så kan ni glömmer inte att skriva adress eller. Ni får skicka detta på framsidan. Men tänk på att det ska fästa. Sätt en liten tejpbit också. 100 000 kronor. Bertil Fransson, Bäckgatan 8 i Emmaboda i Småland. Grattis. 50 000 kronor. 50 000 kronor går till den här. 2,50 jag. Berit Aronsson i Örslösa Lidköping i Västergötland. Lidköping vid Vänern. Ytterligare 50 000 går till. 50 000 går till Anna Lundin, Norsgatan 6 i Leksand. Leksand, Borlänge eller Dalarna. Hockeylaget Leksand som inte har börjat så bra i elitserien i år, men det kommer. Här har vi 25 000 kronor. Till Sture Lundgren, Stengatan 73 i Luleå. Luleå. Som väl också har börjat sig sådär i hockeyn. Och så har vi ytterligare då 25 000 kronor. Den femte vinsten här idag. 2,50 det är jag. Vera Danielsson, Norra Långgatan 5 i Strömstad i Bohuslän. Och imorgon tittar ni på dragningslistan klockan 10. Då är det 5 kedjelösa cyklar, 4 som vinner friluftsutrustning för 2500. Det är 25 som vinner mat för 1000 och det är 30 som vinner natur- och miljölitteratur för 500 kronor. Och nästa fredag är det 5 som vinner 10 000 och en som vinner resa Sverige full naturupplevelse. Det är naturupplevelse för 20 000. Det är nästa fredag inför nästa lördags bingolotto. Och tittar ni på fredag kväll i Sikta mot stjärnorna där, så har ni chans där också. Nu ska vi strax göra en liten paus för nyheter och annat ifrån Stockholm, väder och annan information. Och så kommer vi tillbaka hit om ungefär 20-25 minuter. Och fram till dess att man från Stockholm bryter in så lyssnar vi nu på Om du lämnar mig. Tack så mycket. Vart du vill att gå. Så vi
Lotto presenteras av Royal Caribbean Cruise Line och Lövbergs Lila. Bingolotto presenteras av Lövbergs Lila och Royal Caribbean Cruise Line. Jaha, mycket, mycket välkomna då till den andra delen av Bingolotto. Nu brukar vi ju börja i den här delen med att spela på dubbeljacken. Men nu har vi tyvärr ingen spelare på dubbeljacken idag, för det var en returlott förra veckan. Den jackpotten den här veckan var värd 2,1 miljoner. Men alla de 1,5 miljoner som vi avsätter till den här varje vecka, de flyttar vi över nu till nästa vecka. Alltså så går det inte bara 1,5 miljoner utan 1,6 miljoner. 800 000 till den jackpotstapeln. Nästa vecka är jackpotstapeln alltså värd 2 miljoner 900 000 och 800 000 till den stapeln som alla får del av, där vi ska spela ut i 100 000 kronors vinster vid halvfinalen någon gång i början på november. Då ska vi spela ut alla de här miljonerna som det blir där. Men nästa vecka är det alltså 2,5 miljoner på dubbeljackens jackpot, och den som har chans att vinna den, det är den här som har den här lotten. Titta nu ska ni se. Serienummer 344. Och lottnummer 47184. Den som har den lotten såld i Märsta uppe i Stockholmstrakten har chans att vinna 2,9 miljoner nästa vecka. Lycka till med det. Hör av dig så fort du någonsin kan så att vi får kontakt med dig och vet att du finns här. Vi fortsätter utlottningen nu. Vi har bilar på gång också. Titta nu vad man kan vinna för bil. Vi börjar alltså med den här bilen. Och det är en Opel Corsa Swing det. En tredörras Atlantisblå, sån här liten behändig bil. 105 350 kronor kostar den här. Och de två som vinner den, för det första är det den som har serienummer 307 och lottnummer 34 044. Och den är såld i Uppsala. Och sen har vi serienummer 352, lottnummer 38 647, såld i Olofström. Olofström. Nere i... Nu jublar orkestern, det kommer tydligen någon därifrån. Vi fortsätter med nästa bil. Nästa bil, och nu handlar det alltså om Saab 9000 CS. 2,0 Cayenne röd. Kostar 213 500 kronor den här. Då gäller det att hålla i sig här. Serienummer 323, lottnummer 22 729, såld i Klippan nere i Skåne. Oj, hela publiken kom från Klippan. Och sen har vi serienummer 336 och lottnummer 26 660, såld i Trollhättan. I Trollhättan. Där har vi alltså fyra bilvinnare. Och nu ska vi se vilka föreningar som vinner pengar den här gången. Vilka föreningar? Vi har ett antal sådana, drygt 11 500. Och först ska vi lotta ut den som vinner 25 000 kronor. Och den föreningen kommer ifrån landskapet Stockholm. Stockholm. Och det är föreningens namn Hässelby SK Flickor 78, ja, i Hässelby har vunnit 25 000 kronor. Det gratulerar vi för också. Och nu har vi fyra stycken föreningar som vinner 10 000 kronor vardera. Och de kommer ifrån följande landskap. Lappland, Västergötland, Västerbotten och Småland. 10 000 kronor. Och föreningarnas namn är de här. I Lappland är det Dorotea idrottsförening som får 10 000. I Västergötland är det min gamla klubb. Den första klubben jag var med i överhuvudtaget. Idrottsklubben Baltikov i Lerum. Det var 100 år sedan jag var med där, men det började faktiskt där en gång i tiden. Och i Västerbotten är det Västra Skjulsmarks idrottsklubb. Och i Småland, Älmhult, då är det biljardklubben Kritan som vinner 10 000 kronor också. Vi gratulerar dem. Nu rensar vi öronen med lite god musik. Helene och gänget har vi idag som vår orkester. Och nu kommer det en låt som heter I Could Casely Fall In Love With You. If you should tell me that I'd always be the one you'll always love so.
so true. Then I can tell you I could easily, I could easily fall in love with you. It wasn't long ago I saw you there. Not even then I thought I knew that I didn't have a chance. Too long on my own somehow. And I've been too long by myself. I couldn't feel more lonesome now if I was left on the shelf. Don't ever change that smile, you're smiling now. Too long by myself. I couldn't be more lonesome now if I was left on the shelf. Don't ever change that smile, your smile now. And please don't let me see you blue. Then I can tell you all so easily, I could easily fall in love with you. Oh, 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 oh. Och den låten heter naturligtvis ingenting annat än I could easily fall in love with you. Och det var alltså en duett, en härlig duett. Nu ska vi spela igen. Nej, först ska vi ha tredje bokstaven i bingobärarebusen. Bingobärarebusen. Vi har två tidigare. Här kommer han farande med N som i Niklas. N som i Niklas. Och då har ni tre bokstäver utav de fyra som ska ingå i ordet. Men nu ska vi spela treans bingo. Nu är det alltså den röda brickan eller rosa brickan som gäller. Och nu ska vi spela en rad, en rad. Sen i sista delen fortsätter vi sen till två och tre rader. Och det vill jag gärna säga nu, att skulle man inte få en rad nu så har man ju ändå chansen sen att få två rader eller tre rader. Om man fyller till exempel två fyror med varsin så vinner man ju två rader så småningom. Och får man en rad nu så kan man faktiskt också få två rader och tre rader sedan. Så att hela, alla är med ända ut till the bitter end. Så är det. Nu är det en rad, 100 kronor, första numret kommer här. Gustav 53, 53. Gustav 48, 48. Niklas 33, 33. Ivar 26, 26. Gustav 51, 51. Är det Helens lille Pontus? Helen och gänget och lille Pontus är med här också. Niklas 37, 37. Olof 67, 67.
Ivar 17 1 7. Bertil 1 nummer 1. Olof 74 7 4. Bertil 6 nummer 6. Ivar 18 1 8. Alfta Edsbyns golfklubb. Olof 73 7 3. Ivar 19 1 9. Niklas 41 4 1. Bertil 12 1 2. Olof 68 6 8. Gustav 46 4 6. Niklas 38 3 8. Olof 61 6 1. Bingo! Här sitter vi. Ja, alla som nu har fått en rad har vunnit 100 kronor. 100 kronor. Och de hämtar ni vilken affär som helst. Men ni har chans så småningom efter pausen sen att få både två och tre rader. Och ni som inte har fått en rad, vilket vi inte har fått här i soffan, vi har också chans att få två och tre rader efteråt sedan. Det är bara att hänga på här. Hallå? Hallå. Vem är du? Ann-Marie Sjögren heter jag. Hejsan Ann-Marie. Var är du? I Stockholm. I Stockholm? Jajamän, på Södermalm. På Södermalm? Ja. I Sörmland? Jajamän. Jaha. Imorgon ska jag till Stockholm. Hur gammal är du, får jag fråga det? Ska jag säga det? Ja. 50. Ja, då får du inte vara med i Panter... Jo, du får kanske vara med i Panterloppet imorgon. Ja, jag tänkte titta på er. Ja, då ses vi där i så fall. Ja. Vi ska vara med i Panterloppet. Det är för de som är lite äldre, men det kanske är en gräns på 55. Ja, jag kan titta på. Ja, du tittar på får man göra, vet du. Man får nog vara med också, tror jag, om man rör på sig lite grann. Ja, det behövs. Alltså, det säger du. Har du lagt på den nu det sista? Ja, det har hållit på med flera år. Har du det? Ja. Jag har gått ner lite nu, du. Ja, jag ser det. Du ser det, ja. Ja. Jag har köpt lite större kläder, så ser det så ut. Ja. Rickard, Ivar, Niklas eller Gustav? Ja, jag kör med Rickard. Du kör med Rickard, ja. Mm. En lyckotavla, Ann-Marie. Ja. En lyckotavla, du. Kolla. Kolla, ja. Oh, en grävling på väg till Söder. Ja, en grävling kommer till Söder. Jajamän. Ni kanske inte har så mycket grävlingar där. Men de får man se upp med när man kör bil, för de sticker rätt över vägarna. Men inte så mycket just på Södermalm, tror jag. Nej, precis. Ja. Vad gör du annars på dagarna? Jag jobbar som telefonist och receptionist. Jaha, ja. Spännande. Det är jättekul på ett stort bevakningsföretag. Faktiskt det viktigaste jobb man kan ha nästan. För möts man utav en otrevlig telefonist, då blir man på sur direkt. Jag vet. Möts man av dig blir man ju på gott humör bara man hör rösten. Vad roligt. Ja. Tackar jag för. Tar du med den där grävlingen också sen, så du som du får? Jajamän. 100 000 får du. Får jag det? Ja, istället för tavlan. Jag tar tavlan. Du gör det. Mm. Nu kommer den. Ja. 25 000 med chans på 200 000 kronor. Det låter spännande. Ja, nu är det spännande här igen. Vi tar fram det här lilla hjulet nu, ser du. Nu har du vunnit 25 000 kronor. Och nu ska du säga ett nummer som inte får komma upp. Ett nummer som inte får komma upp. Och kommer något annat än det upp så vinner du 50 000 istället. Vilket nummer du förlorar ingenting här. Vilket nummer ska vi ta?
9. Då hatar vi bort 9 tillsammans. Mm. Bort med 9. Vi ska inte ha nummer 9. Absolut inte nummer 9. Inte nummer 9. Det blir nummer 3. Nu har du vunnit 50 000. Tackar. Nu ska du säga 2 nummer som inte får komma upp. Och då vinner du 100 000 om de inte kommer upp. Men nu får du satsa 25 av dina 50 som du har vunnit. Du kan stanna och ta 50 000 nu, eller du kan satsa 25 av dem och vinna 100 000. Det var svårt. Det är bara 2 nummer du ska säga, vet du. Ja, vi tar... Får jag använda 9 en gång till? Jajamän. Och 3 då? 3 och 9, de tar du. Vi kör på det. Kommer något annat upp vinner du 100 000. Kommer 3 och 9 upp vinner du 25 000. Jajamän. Bort med 3 och 9 nu. Bort med 3 och 9. Du fick en 5, du. Wow. Nu kommer din gyllene chans. Nu ska du säga 3 nummer som inte får komma upp. Och kommer något av de andra 7 upp så vinner du 200 000 kronor. Men för att gå vidare nu ska du satsa 75 av de 100 du har vunnit. Tar du 100 000? Ja. Det gör du, va? Ja, jag gör det. Jag gratulerar dig. Tack så mycket. Tack ska du ha. Tack. Hej då. Vi ses imorgon. Ja, det gör vi. Hej då. Ja. Hallå, hallå. Ja, hej. Vem är du? Helena Lundstedt från Värnamo. Från Värnamo? Ja. Välkommen, Helena. Tack. I Småland? Ja. Gummifabrik finns det väl i närheten av Värnamo, va? Ja, det gör det nog säkert. Ja. Vad ska du ha för nummer på din låda? Jag tar nummer 1. Nummer 1 ska du ha, ja. Har ni haft fint väder idag också i Småland, va? Ja, lite kallt har det varit, men annars har det varit bra. Ja, ja. Har du varit på High Chaparral någon gång? Ja, det har jag faktiskt. Går du dit ofta? Nej, då, det är nog några år sedan jag var där. Du bor nästan för nära, va? Det blir... det blir det. Jag brukar säga det. Det är att inte det... så mycket att ha, tycker jag. Jo, men det är nog ganska roligt så du åker. Ibland. Ja, man inte varit tror... innan så kanske. Ja, det är väl inte något vidare nu när det är vinter kanske? Nej, de har stängt nu under vintern. Ja. Nu kommer ettan. Ja. Postorder. Jaha. Postorder, så du. Du har vunnit att fritt välja i postorderkatalogen för 10 000 kronor. Det finns det mesta inom hemtextil och även dam- och herrkläder, förstår du? Jaha. Och det är ju fantastiskt bra, bara det. Ja. Men dessutom får du en resa till modestan framför alla andra för 2 personer en weekendresa till Paris. Ja, tack så mycket. Gratulerar. Ja. Hej med dig. Tack, hej. Hej då. Hallå? Hallå, ja. Och vem är detta? Eva Johansson, Norrköping. Norrköping. Östergötland har haft 2 vinnare idag. Mm. Var ju Åby förut. Har du varit med hela kvällen? Ja, ja. Nu har du en hemlig låda på gång. Mm. Vad tar du? 13. 13 otursnumret? Ja. Ja. Hur många är ni som spelar? Vi är 4 stycken. Och det är? Min dotter och hennes sambo och sen jag och min man. Ja, då sitter ni 4. Spelar ni tillsammans? Mm. Det hör ni. Mm. Men det är du som har vunnit. Ja. Ska ni dela detta du får nu på 4? Ja, vet jag inte. Du har du inte bestämt riktigt här nu. Men. Får se vad det kan bli för någonting. Ja, det är härligt. Nu kommer 13 är du. Mm. TV och video. Perfekt. Ja, det är ju bra. Så kan du titta på allihop i alla fall. En 29 tummare text-tv med stereoljud. Ja, perfekt. Och dessutom en video och en tv-möbel. Titta där så fräsiga saker. Tackar. Gratulerar. Tack så mycket. Hej då. Hej. Hej. Hallå. Hallå. Detta är? Peter Olsson. Från? Arvika. Från Arvika. Hej Peter. Hej då. Värmlänningarna är på hugget. Ja. Jag har ingen gubbe. Jag får ta i käring till dig här från Värmland, du. Ja, det får jag lika bra där då. Ja, och käring det betyder min älskling för den som missuppfattar det ordet. Det vet du. Ja. Nu har du G som i Gustav. Är du ensam som spelar där eller? Nej, sambo. Ni sätter allt bredvid. Ni sitter tillsammans? Ja, vi har varit och spelat i kvällen för det här jag kommer hem där. Var har du varit då? Jag har varit och sprungit Klarälvstafetten. Har du sprungit Klarälvstafetten? Ja. Hur många deltagare? Ja, vi hade 12 i lager då. 12 i laget. Hur många lag då? Jag vet jag faktiskt inte vad mer det var. Vanja? Vanja eller? Nej, men vi var 7 va? Ja, det var väl bra? Ja. Var det minst 8 lag? Ja, det var det ju. Du tar ett nummer först här Peter. 3, 4, 9, 12 eller 15? Ja, vi tar 3 då. 3, ja. Du är idrottsintresserad? Ja, ja. Ja, Arvika har Per Eklund.
Ja. Fortfarande still going strong du? Ja, han har varit i SM-guld. Ja, han vann SM i år. Ja, på hemmaplan och allt. Jajamän. Är du med? Vad har Arvika för något mer att skryta med? Ja, det har varit bra basketlag. Och... ja, damlaget där var ju jättebra, men inte riktigt så nu va? Nej, det är inte det. Men det kommer nog tillbaka. Ja, fast det blir lite dyrt att satsa som de gjorde på Europacup och allting. Men det var fantastiskt bra. Arvika kom på kartan. Ja, det gjorde vi då. Mm. Nu kommer trean. Ja. En resa du. Ja. Ja, visst. Perfekt. För två personer till resmålet som ett hjul stannar på här nu. Som jag ska slå alldeles strax här. Ja. Och där finns ju riktiga långresor och det finns väldigt mycket olika saker. Och det är klart att de här gula fälten som är runt om, det är de långresorna som är. Och får du resechansen där får du välja själv vilket mål du vill åka till. Ja, det blir bra det. När var ni ute och reste senast? Ja, det var nog 90 tänker jag. Ja. Vad var ni då? Cypern. Ja. Hur lång sträcka sprang du idag förresten nu? Ja, det var 1200 meter. 1200 meter? Ja. Jag tror det var en 2 mil eller någonting. Nej. Alltså... en hinna har applicerat på 1200 ja, meter. Ja, du låter så anfådd för 1200 meter. Det går ju inte. Men det är ju hoppför. Nu kör vi. Nu ska vi se var du hamnar. Ja. Nu slog jag rejält. Jag stannar aldrig. Väldigt spännande detta. Ja, det är det. Nu börjar du sakta in. Ja. Där passerar Marbella, du. Där åkte London. Kanske kommer ett varv till, vet du. Ja, men Las Palmas kommer här. Det åkte förbi också. Nu kommer det något konstigt där. Ja! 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 Perfekt. Du, jag undrar om inte det är första gången du har hamnat på resechans. Möjligen har du gjort det någon gång förut. Ja, men nu ska... någon gång ska jag vara först i så fall. Du, nu ska inte jag stressa dig här för att nu ska du i lugn och ro få bestämma vad du vill åka två personer. Det är alltså bland de här resmålen vi har här och det är hur långt som helst i alla riktningar. Ja, ja. Men Annis hos oss tar kontakt med dig så får ni välja tillsammans där så du slipper stressa dig nu. Ja, just det. För frågar dig nu så kanske du tar någonting som är sämre än det du kan ta. Ja, ja. Grattis, ha det trevligt på resan. Tusen två tack. Personer. Hej då. Ja, hej. Nu är det Taimi från Harad som ska välja. Nu ska jag ta en Norrbotten-tjej här bara hänga upp där. Ja, vad ska vi ta, Taimi? Ja, nummer 12. Nummer? 12? Ja. 12, sa du jag. Nummer 12. Nu ska vi se vad det kan vara här. Titta på tvn här nu. TVn är åt det hållet. Nu kommer 12:an. Hästen, Taimi! Nu ska du ut och resa igen. Ingen hejd på dig. Ingen hejd på dina. Nu ska vi ta en titt här på förra veckan. Så du, Maybe Tomorrow hette hästen. Kördes av Jim Frick och Britt Björkman ifrån Gällivare var det som stod bredvid. Och nu ska vi se hur det gick för Maybe Tomorrow. Den leder där in på upploppet. Du ser, här kommer Maybe Tomorrow. Titta på tvn. Hon sitter och tjötar där. Maybe Tomorrow leder. Och den är totalt överlägsen och vinner perfekt. Och det betyder alltså att Britt Björkman ifrån Gällivare fick 105 000 kronor. 105 000 kronor. Och då ska vi ta en titt på din häst här. Det är den här, så du. Den heter Galant Brick och körs av Torbjörn Jansson. Och startar i femte V5-loppet på Solvalla på onsdag. Startnummer 4 har den. Jättefin häst är du. Och vinner den det loppet så vinner du 60 000 kronor. 60 000. Det blir väl fint? Är du intresserad av trav? Hon har nästan svimmat då. Hon har nästan, hon pratar med alla andra utan mig. Det är så lätt att höra, jag står långt ifrån henne där. Jag ska gå bort till henne här, följ med nu med en kamera här. Var det bra eller? Men jag hade ju sagt om jag får hästen då får jag skjuta den. Jag vet. Om jag får hästen så får jag skjuta den. Ja, nej. Hästen, jo. Men trav är jätteroligt. Ja. Det blir väl ska ju komma till Stockholm. Ja. Nu bara hem och vända så på onsdag ska du och jag ses på i Stockholm nu. Ja, men är det någon idé att vända? Ja, jamen. Ja, är det någon idé att vända? Hon tänker stanna i Stockholm på vägen upp, ja. Det var det. har du någon vän? Och så ska du på Hamburg Börs och se After Dark också, du. Det blir väl ja, roligt. Ja, det var som är in. Va? Grattis. Hästen är vunnen. Galant Prick heter den.
Det blir fint det. Harads och Stockholm och Gällivare förra veckan. Nu är det norrbottningarna som tar hästarna, eller norrlänningarna högt upp ifrån norr. Gällivare ligger ju i Lappland. Nu ska vi se vem som vinner första sidets vinst. Kolla vad ni kan vinna. Ja, med vinst på det här lyckonumret så väljer du ut din vinst i någon affär hos de två stora butikskedjorna. Den ena kedjan omfattar 17 butiker från Malmö i söder till Karlstad i norr. Den andra kedjan har 23 butiker från Norrköping i söder till Luleå i norr. Och i butikerna hittar du allt du kan tänka dig inom kök och tvätt, radio, tv och datatelefoni. 2500 kronor. Grattis! Då drar vi två stycken fyrsiffriga slutnummer som vinner detta. Här kommer första. 6806. Och andra. 8264. Och då har ni som har funnit detta, de två och fyrsiffriga slutnumren, skicka in första sidan till oss, får ni eran vinst. Radio, tv eller vitvaror för 2 500 kronor. Vi kommer tillbaka till tredje avdelningen om ungefär 5-6-7 minuter. Och då ska vi spela två rader och tre rader i den röda bingo. Nu ska vi lyssna på den största hitten som Helen och gänget någonsin har haft. 13 veckor på Svensktoppen. Segla din båt i hamn. Drömmarnas tid, när du höll din hand i min så länge sedan, som vi mötte kärleken, minns hur det var. Du var allt jag längtat till, ändå kan jag aldrig få ge dig det du vill. Du ber mig segla din båt i hamn, stanna här hos mig, för jag älskar dig. Vi kan sova under stjärna i hamn. Du säger segla din båt i hamn, för ett storm. Ja, mycket välkomna tillbaka då till tredje avslutande delen i dagens bingolotto. Vi har suttit här i pausen nu och diskuterat Heimis resa till Solvalla på onsdag. Hon är lite förtvivlad där, för planet går så väldigt fort högt upp. De vill gå lite mer långsamt så. Det är det som är, gäller här. Men nu gäller det alltså att ta den fjärde och sista bokstaven i bingobärra rebusen först. Här kommer den fjärde och sista bokstaven. R som är Rudolf. R som är Rudolf. Och då hoppas vi att ni har fått ihop ett ord på de här, med de här fyra bokstäverna. Fyra bokstäver i ett ord alltså. Alla barn mellan 0 och 12 år är välkomna att vara med. Skicka in en sån där förtryckkort så är det billigast och bäst så. Så drar vi alla vinnarna i det nästa vecka. Många chanser att vinna. Nu ska vi spela två rader på den röda brickan. Och har man nu en rad så har man chans att få två rader naturligtvis. Har man inte en rad så har man chans att få två rader. För ni har väl en trea och en fyra kanske och sådär. Nu kör vi. Två rader, 200 kronor och tre lådor väntar. Ivar 27, 27. Bertil 4, nummer 4. Ivar 23, 23. Niklas 31, 31. Bertil 7, nummer 7. Det är bara ni som får två rader som ska ringa nu, det vet ni. Niklas 45, 45. Olof 75, 75. Gustav 57, 57.
Olof 66 66. Gustav 54 54. Gustav 52 52. Bingo! Nej. Många rop var det? 31 rop va? 31 rop är det, ja. Alla som har fått två rader nu har vunnit 200 kronor. Och har ni fått två rader så har ni chansen att få tre rader. Har ni inte fått två rader nu så har ni ändå bra chans att få tre rader om det vill sig väl. Tänk på det, men det återkommer vi till om en liten stund. Nu ska vi ha lite lådor. Hallå? Ja? Vem är du? Pettersson. Vad heter du, sa du? Vad heter du? Marie Pettersson ifrån Vittsjö. Marie Pettersson ifrån Skåne i Vittsjö. Ja. Välkommen. Välkommen Marie. Jag tror inte vi har inte haft någon skånska förut idag, så det var väl bra då? Ja, precis. Vad har du tänkt dig för nummer? 4, 9 eller 15? Vi tar 15. Hur många grader har det varit i Skåne idag? Där nere du? 10, 15 någonting. Ja, det är inte varmare hos er heller. Nej, det är rätt. Men det har varit sol och fint. Ja, inte idag har det varit sol. Ingen sol idag? Nej. Har du någon liten bebis som skriker? Ja, en 16 månader och en liten flicka. Ja. Ja, hon skriker ju inte. Hon bara pockar på uppmärksamheten. Ja, precis. Ja. Sitter hon bredvid där och tittar? Nej, hon springer runt här och leker. Alltså, leker hon nu? Ja. Hur många är ni? Är det du och hon och? Det är jag och hon och min sambo och hans tre barn som tidigare. Jaha du, hela ren är full där. Ja. Nu kommer 15 här. Här kommer den. Glasögon. Det kan ju vara bra att ha för att hitta alla ungarna som springer där, vet du. Ja, precis. Du har vunnit kompletta glasögon eller solglasögon eller kontaktlinser. Och ni får både du och din sambo faktiskt glasögon i 3 år framåt. Om ni vill byta varje år så kan ni göra det. 3 år framåt har ni glasögon. Ja. Och för att testa dem där ordentligt så får ni åka någonstans, framförallt i utlandet, så det, där det finns rejäla grejer att titta på. Så ni har vunnit en resa också för två personer till New York i USA. Oj! Du ska till USA, två personer och glasögon i 3 år. Gratulerar! Hej då! Tack, hej då! De hetaste glasögondesignerna kommer väl ifrån USA. Förutom alla lådor och allting man vinner så vinner man ju CD-skivor naturligtvis idag också. Och det är jackpot 7 som ni ser där. Alla orkestrarna som är på hösten har en skiva var där, och där finns det möjligheter att vinna grejer också. Så skaffar ni den i tävlings. Och så Helene och gängets CD-skiva. Grattis! Hallå? Ja, hej. Vem är du? Lena Löstedt. Välkommen Lena. Tack. Var ringer du från? Norberg. Norberg som ligger i Dalarna, Västmanland. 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 Har vi här då, ser du. Och Norberg har rätt så bra skidåkare en gång i tiden. Känner du till det? Ja. Vad heter de bästa skidåkarna där? Lennart Pettersson Norberg. En bra Vasaloppsåkare i alla år. Arne Lilja. Arne Lilja också, ja, det är alldeles riktigt det. 4 eller 9? Och så är den Linde då. Ja, ja, nu räcker det. 4 eller 9? 9. 9. Är det någon som viskar till dig? Ja. Ja, det stod nästan ner. Vad har ni gjort idag? Ja, vad har vi gjort? Var du på kalas? Var du på kalas? Och väntat på kvällen och bingolotto? Ja. Här kommer nummer 9. Bensin med mera. Ja. Bensin med mera. Ett kontokort med 5 000, det vet du. 5 000 bensin och så har du möjlighet att bättra på det. Du ser att det finns inte bara bensin där, utan man, det finns ju annat att handla också i butikerna, va? Nu har du 3 olika fält. Du kan vinna 10 000 till. Du kan vinna en resa till Wien för 2 personer. Du kan få resa till Stockholm med julkonserten. 2 personer där också. Ska vi se vad du vinner? Du vinner julkonserten i Stockholm nu. Det är Kiri till Kanava i Stockholm med julkonserten 7 december. Lyxhotell, limousin, konsert, galamiddag. Allting för 2 personer plus 5 000 bensin. Det är en tilla. Gratulerar. Mm. Hej då. Hej. Hej. Hallå. Hej. Vem är du? Birgit Andersson. Välkommen Birgit. Tack.
Ringer ifrån? Skellefteå. Från Skellefteå. Jag var det framme hos dig förr, ja. Är det säkert? Ja. Du har vunnit en låda på Bingolotto tidigare. Ja. Det tror jag är den första i vår femåriga historia att det har varit samma vinnare två gånger. Det är premiär faktiskt. Hur många år sedan är det? Ja, det är ett par år sedan. Vi träffades på travet dagen efter jag och du. Gjorde vi det också? Ja. Det var väldigt du. Jaha. I Skellefteå då? Ja då. Ja, men dagen efter var en måndag. Ja, var det? Du har blandat ihop det. Nej, du var där en söndag. Var jag det? Ja. Var jag det? Det var nu ska, du. Ja, det kanske jag var. Nu ska vi se Västerbotten här. Vad fick du den gången? Jag fick för gräsmattan. Du fick klipp till gräsmattan? Ja då. Ja, det var ju bra. Har du gräsmatta? Oh ja. Den fungerar nu? Den fungerar ännu, ja. Det är jättebra. Här kommer fyran här. Tack för det. Det är den du har att välja på här. Birgit Andersson från Skellefteå i Västerbotten. Den första i Bingolottos femåriga stora som har fått två lådor. Smycken du. Nu får du lyssna här. Åh. Hej, jag heter Annika Duckmark, fröken Sverige 1996. Grattis till vinsten som är en resa för två till fröken Sverige-finalen i mars. Du har dessutom vunnit diamantsmycken för 10 000 kronor som du själv får välja. Inte illa. Det såg du. Åh, vad härligt. 10 000 kronor guld diamantsmycken och en resa för två till fröken Sverige-finalen. Och vad den kommer äga rum är inte riktigt klart nu. Det får vi se. Det är inte ens säkert att den är i Sverige. Den kan nog bli utomlands. Jag är osäker på det. Gratulerar. Hej då, Birgit. Hej då. Hej då. Nu ska vi ha ett lyckonummer igen, den så kallade resturen, före detta lyckonummer 4. Titta vad ni kan vinna. Nu är det 5 000 kronor resor att vinna. Och vad sägs om Sydindien med sina många kulturer? Kanske en annorlunda upplevelse på soldränkta Kula. Nordkap, en kryssning med norska fjordar och mäktiga fjällmassiv. Spännande Florida. Luxor i Egypten med pyramider och Nilen. Eller varför inte Thailand? Ja, du hittar säkert något som passar i det breda semesterprogrammet. 5 000 kronor resor. Och nu ska man ha fulla lottnumret oavsett serie. Alltså ett fullt lottnummer oavsett serie. 5 stycken sådana. Resor 5 000. Första numret är det här. Om ni har 54 647 har ni vunnit resor för 5 000. Likadant om ni har 54 000 igen. 981. Eller 16 443 eller 49 236 eller 20 966. Någon av de fem nummerna där oavsett serie, något av de fem nummerna oavsett serie, 5 000 kronor resor. Första sidan skickar ni hit till Göteborg. Adressen står på baksidan där. Och på tal om adressen, jag var inne på bonuschansen förut som ni ska skicka in 1, 2, 3 och 4 nu de fyra första veckorna i ett kuvert. Så står adressen också på brickan, adressen till bonuschansen. Håll isär det här bara, det ser ni i bild också. Men den står på brickan, det är viktigt så att ni inte behöver ringa och fråga vad det var han sa. Nästa vecka förresten, innan vi nu spelar tre rader så har vi extra för det månadsfinal. Då har vi 75 Västindien-kryssningar extra. Och ni som var med på Västindien-kryssningarna förra gången, ni vet vad det var för någonting. Det var en fantastisk grej. Och dessutom 10 Opel Tigra, sådana där som extra vinsten idag. Premiärbilen som hon vann här tidigare. En så 10 sådana extra blir det nästa vecka. Så nästa vecka måste ni absolut vara med. Nu gäller det tre rader. Tre rader på tredje spelet. Den röda brickan alltså. Tre rader. Kommer om en liten stund, tre rader. Vi ska ta och mjuka upp oss först med lite musik naturligtvis så att öronen lättar. Här kommer nämligen Helen och gänget om man tar varje dag som den kommer.
var finns du då? Tack så mycket. En låt som Helene själv har skrivit tillsammans med sin man Magnus Persson, som förresten spelar i Anders Engbergs orkester. Nu ska vi, innan vi spelar trean också, dra vilka som ska vara gäster nästa vecka i soffan och i stolarna, eller i stolen och soffan. Gäst nästa vecka som vi hälsar välkommen hit är Tommy Evensson. Tommy Evensson ifrån Arvika i Värmland, Holmströmsvägen. Alltså inte Conny Evensson utan Tommy Evensson från Arvika. Och här har vi en till. Gäst nästa vecka ska också vara Bettan Persson ifrån Njurunda. Och gäst nästa vecka ska också vara här borta. Här har vi den. Och det är Kjell Gunnar Frank ifrån Vindeln. Sundforsgatan i Vindeln som har vunnit att bli gäst. Och ni kommer alltså med tåg till Göteborg och ni bor på lyxhotell och ni äter gott och ni åker taxi till hit och åker tillbaka och har det väldigt trevligt och så åker ni hem på söndagen igen. Vem vinner nu då lådchansen? Jo, här måste man vara hemma. Någon ska vara hemma nu när jag ringer. Och... Ingen hemma. Ödlin. Men älskade vän, är detta Gerd? Är det Gerd? Ja, det är det. Var var du någonstans? Jag var i din kyrka. Oj, oj, vad gör du då? Ja, jag sitter och tittar på dig. Du, det var ju precis att jag hade slängt på luren nu. Det gäller att ha telefonen närmare, du. Åh, oh, herregud, ja. Ja. Men är det sant? Det var precis på vippen det, du. Gerd? Ja. Grattis, du bor i Övik. Jajamän. Och nu har du vunnit lådchansen. Och nu gäller det att svara rätt här, så du, vilken låda det som ligger när jag slår ett nummer. Åh, oh, herregud. Titta nu vad du har skrivit upp och hjälps åt ni ja, som är där. Ja, jag har skrivit upp det. Fram med lapparna nu så du vet vad du ja, ska svara. Ja. Vad är det nu för någonting i låda 13? Det är On of Siba. Alltså det säger du? Jajamän. Vi ska gå bort till 13 och kolla vad det är för någonting här. Mm. Här kommer 13. Åh, herregud, vad kommer en kamera här, det såg jag. Ja. TV-video och TV-bänk. Ja. Gratulerar. Tackar så mycket. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Hej med dig. Hej då. Hej då. Det var på gränsen det. Att hon hade gått miste om den. Men 4,5 signaler. Nu ska vi spela 3 rader. Nu gäller det. Nu gäller det 3 rader. Och har man nu 2 förut så kan man ju få den tredje. Har man inte någon förut kan man ändå få 3 rader. Och nu gäller det bara ni som får 3 rader som ska ringa. Inga andra. Och 500 kronor alla som får 3 rader från och med nu. Här kommer nästa nummer. Olof 63. 63.
Ivar 21-21. Och en och två rader, det vet ni, måste ni ha haft tidigare nu. Nu är det bara den som får tre rader som vinner här. Får man en rad nu så är det ingen vinst på den. Gustav 47-47. Bertil 2, nummer 2. Niklas 40-40. Olof 70-70. Bertil 10-10. Bingo! Där har vi bingo. Och det var alltså 38 rop som gick åt till tillräckligt många hade fått ihop fem rader. Och ni som har fått fem rader har vunnit 500 kronor. 500 kronor. Tre rader alltså. Tre rader, ingenting annat. Tre rader. Ni har vunnit 500 kronor. Grattis, grattis. Nu ska vi gå över till färgfemman. Färgfemman. Och nu gäller det, de som har, nu ska jag bara anropa någon här i telefon, jag förlade mina papper här så nu vet jag inte riktigt vad, kan jag få ett par andra papper? Hallå, hallå! Ann-Marie Wendel! Ja, hallå! Hej på Ann-Marie! Ja, hejsan! Från Oskarshamn, va? Ja, det stämmer. Välkommen till oss! Ja, tack! Du hade tur i utlottningen förra veckan. Ja. Ja, och nu gäller det för dig, ser du, att välja här mellan 1 och 25 nummer här, va? Ja. Och du vet, det är fem olika färger och så länge du får olika färger så fortsätter du. Och här finns ju olika värden på olika grejer. Nu ska jag bara byta ett papper där så det blir riktigt. Vad tar du för nummer här till att börja med? Nummer 13. Nummer 13 börjar du med lite försiktigt. Och då har du här mat 100 000 kronor. Där fick du. Du vann mat, gul mat för 100 000 kronor direkt. Hur känner du dig? Jätteglad. Ja. Vad tar du sen? Nummer 4. 4, den ska inte vara gul nu du. Nej. Den var blå, det var resor för 10 000 blåa. Oj. Du fortsätter. Nummer 23. 23, ja. Inte gult och inte blått. Det var gult du. Jaha. Då vänder jag tillbaka den där. Så du har alltså vunnit 100 000 mat. Och 10 000 resor. Jättebra. Vi gratulerar. Tackar så mycket. Hej då. Hej. Hej, grattis. Då ska vi ha två telefonörer också. Hallå, hallå. Ja, hallå, ja. Vem är du? Jag heter Hans Frisell och ringer från Lur. Från Lur? Ja. Vad i herrans namn ligger Lur? Ja, ligger 11 kilometer från Tanums Hede i Bohuslän. Tanums Hede i Bohuslän. Där var jag faktiskt idag på Tanumsmilen. Du, ja, var du där? Nej, jag var inte där. Du var inte där? Nej. Nej. Men det var faktiskt Tanumsmilen. Lur ligger alltså i Bohuslän då? Precis, ja. Ja. Välkommen till oss. Tack så mycket. Och du har vunnit tre rader och 500 kronor. Det tackar jag för. Och nu ska du väl börja vända här. Vad tar du? Nummer 2. Tvåan. TV, video och stereo för 25 000. Oj. Hela huset är fullt där. Jajamän. Ja. Och så fortsätter du med? Nummer 15. 15. Den ska inte vara grön nu. Nej. 15. Gul mat för 50 000. Det var inte så illa det heller. 50 000. Varsågod. Nummer 6. Inte grön och inte gul. Nummer 6. Blåa resor för 50 000. Oj, oj. Oj, oj. Det är bara att köra. Ja, 21 återkalligt. Inte grön, inte blå, inte gul. Du tar ostraffbart 21. Ja. Den var gul, ja, du. Det var synd. Men då ändå, jag är helt tacksam. 25 000 tv, video och stereo. Resor för 50 000. Och mat för 50 000. Jättetack ska du ha. Gratulerar. Tack så mycket. Hej med dig. Tack, hej. Från Lur i norra Bohuslän. Och så ska vi vända tillbaka de här 5 000 mat här nere. Så. Hallå? Hallå, ja. Vem är du? Ja, det är Sören. Från? Från Arbrå. Från Arbrå? Ja. Det ligger uppåt i landet. Ja, norr om Bollnäs. Ja, i Hälsingland. Ja. Vad heter du efternamn? Färnerud. Färnerud. Sören Färnerud. Varsågod och välj. Ja, det har jag inte sett så mycket av det. Men vi kan chansa på 17. 17. Vad väldigt, vad fint du sa det. 17. Mm. Nu kommer 17. Ja.
Lila kläder för 10 000. Kläder 10 000. Vi tar 23. 23, det ska inte vara lila nu. Mm. Gul mat för 10 000. Den var vän förut, så att du, men du, det var ju gul så det gjorde inte så mycket. Vad har du sen då? Ja, ska vi ta. Inte en enda röd bil har gått där nu du. Det finns fem stycken här. Tian. Nummer 10 ska du ha. Tian har du tänkt dig här. Inte gul och inte lila. Mm. Oj. Där fick du en Opel Corsa Swing. Oj. Som du dessutom får komma hit nästa vecka och hämta. Kul. Ja visst. Oj. Visst, det blir bättre och bättre. Vad tar du sen? Jaha, då fortsätter vi med femman då. Femman är jag. Inte röd, inte lila, inte gul. Grön. TV, video, stereo. Får du den också? Ja. Och sen tar du? Ja, 25 då. 25 också. Mm. Är den nu blå får du behålla den också. Okej. Okay. Nej, det var den inte. Det var en bil till, men den vänder vi tillbaka så du. För du har en bil redan. TV, video, 20 000, Opel Corsa Swing, kläder för 10 000 och mat för 10 000. Ett stort grattis och välkommen hit på lördag. Hej med dig! Hej då. Hej Sören! Hej då! Och nu ska vi lotta ut den som får komma spela på telefon nästa vecka. På Färgfemman. Då ska man ha lottnummer, serienummer. 355. Och lottnummer. 35 474. Såld i Järfälla. Järfälla. Stockholm har lite tur nu. Välkommen att spela på telefon nästa vecka på Färgfemman. Och nästa vecka har vi alltså extra vinster. 75 västindienkryssningar, 46 000 styck var. Och 10 extra Sverige nya Opel Tigra för 149 700. Blackjack från Sundsvall är det som spelar nästa vecka. Nu ska vi strax spela på Superchansen. Men först ska vi se vem som får komma nästa vecka och spela på det hjulet. Då ska man ha serienummer. 312 och lottnummer 10544 såld i Rydaholm. Rydaholm som har chansen nästa vecka att komma hit. Och nu går vi bort till Superchansen för där står de samlade nu förstår ni. Therese Olofsson 17 år från Kiruna tillsammans med pappa Bosse och mamma Kristina och lilla syster Jenny som är 14 år. Och nu har de chansen. Jag ska läsa ett telegram här. Bosse, Kristina, Therese och Jenny. Snurra in miljoner. Vi hurrar i bifurkationen. Lycka till familjen Olofsson och Fors i Tärendö. Tar ni vara på det nu. För nu ska Therese spela tillsammans med Åke Lidén som är kontrollant. Då håller vi tummarna för Klöver. Det minsta man kan vinna är 1 miljon. Så stannar du när du känner för det. Från Kiruna alltså. Och så länge det blir klöver får man ju slå om. Ja, det kommer lite luriga miljoner. Stanna där då. 500 000 är klart. Vi kör igen. Då trycker du igen, Therese. 500 000 med klöver blev det. Och nu ska vi se då. Nu är det minsta man vinner 1,5. Ja. Det är bra det här. Ja, här kommer några sådana där. Ja, 1,5 miljon blir det. Vi gratulerar. Börja med Therese. Grattis. 1,5 miljoner kronor alltså. Det är ju inga dåliga grejer det. Nu kommer hela i släkten in här och hjälper till och hurra och gratulera till det här. Nästa vecka kommer en nya spelare från Rydaholm. Är det den som spelar nästa vecka. Och nu upp och dansa både där hemma och här uppe. Upp på scenen och upp på dansgolvet där hemma. För vi avslutar nu med Helene och gänget, så vi tackar så mycket för idag. Och nästa vecka kommer Blackjack. Här avslutar vi nu med, ja den låter väldigt otrevlig men jag menar inte så här. Stick iväg! Första stund jag såg dig var inget som förut. Amora spände vågen och sköt tills alla pilar till slut. Han träffar mig i hjärtat och tiden den står still. Att du
att du ska älska mig. Jag vill ha lite mer av allting, ha lite drömmeri, du och jag för alltid i min fantasi. Det högsta jag kan önska, det är ett liv med dig. Det bästa är ju gott nu, du är det finaste för mig. Kan jag få lite av din kärlek, lite mer av dig? Och jag kan bara önska att du ska älska mig. Jag vill ha lite mer av allting, ha lite drömmeri, du och jag för alltid i min fantasi. Tacka, tacka. Lite mer av dig heter den låten. Vi tar väl en låt till då. Och nu heter den Sticka iväg. Här kommer den. Jag vill säga dig en sak. Det handlar